Hej, jag heter Vera Hultström. Hej, jag heter Felix Serin. Hej, jag heter Louise Olsson. Den 13 november är det 2 kronan i 19. Det är vår viktigaste aktivitet på hela året och då vill jag att du kommer hit och stöttar hela föreningen. Det är gratis inträde. Vi kan köpa massor av god mat. Kaffetallrik, korv, hamburgare redan från 6. Vi gör en god gärning. Det kommer att bli kul. God.